Hej och välkomna till kanal 0410, programmet som behandlar allt du behöver veta om Trelleborgs FF. Idag ska vi bland annat diskutera den kommande matchen mot Landskrona Boys och med mig i studion har jag lagkapten Dennis Melander. Hejsan Dennis. Tjena. Ja, på torsdag väntar alltså det som kanske på förhand får ses som den absolut viktigaste matchen i årets Superetta, nämligen den mot Landskrona Boys på Vångavallen. TFF kommer till matchen med en förlust i bagaget från föregående match på Vångavallen mot Värnamo. Jämfört med den matchen är med största sannolikhet både Thiago och Fredrik Jensen tillbaka i truppen. Ibrahim Koroma däremot saknas på grund av avstängning och landslagsuppdrag för Sierra Leone. Senast TFF och Landskrona Boys möttes i seriesammanhang var på Vångavallen i augusti 2006. Då utklassade TFF-gästerna med hela 5-0 efter en fenomenal insats. Frågan är om TFF kan vinna lika övertygande på torsdag. Ja, vi bollar väl över frågan direkt till dig Dennis. Kan vi säga 5-0 på torsdag? Vi får säga vad vi vill, bara vi tar en trea. Jag kommer ihåg den här fantastiska matchen som vi gjorde. Den här 5-0-segern. Det smakade väldigt bra efter, men historiskt i år som Superettan har sett ut för vår del så är det väl kanske att gapa lite för mycket och tro att vi ska vinna med 5-0, utan kan vi bara ta en trea så är det väldigt mycket värt. Så 1-0 på en snedspark, ett självmål till exempel, 94 minuten funkar alldeles utmärkt. Ja, det funkar alldeles utmärkt. Vi kan gärna släppa in 5 mål så bara vi gör 6, så att bara vi gör fler än dem så spelar det ingen roll vad resultatet blir, utan bara vi går vinnande ur striden. Mm. Känns det lite extra ändå att det är ett Skånederby? Kan det lyfta truppen, tror du? Jag vet inte om publikmässigt det blir något extra drag just för att det är Landskrona. Men det är väl alltid så när Skånelag ska mötas, så blir det alltid en extra liten drabbning. Det blir det. Vi nämner skadeläget lite grann här i inslaget. Hur ser det ut just idag? Just idag, det är som vanligt uruselt. Mm. Tobbe Mattsson också fick jag höra att han har drabbats av bihålsinflammation, så att han är tidigast tillbaka på fredag, så det var penicillinkur som skulle in där. Så att det är också väldigt tråkigt, för nu är det ju, vi har ju väldigt ont om mittbackar, inom mittfältare, utom mittfältare, ja, allt i stort sett, så att vi får pussla ihop och se vad vi kan få ihop. Hur ska det då gå mot Landskrona? Går det och få ihop ett lag? Ja, men det är absolut. Det är ju klart att vi kan sätta ett lag på banan. Ett slagkraftigt lag också. Det gäller bara att gjuta in självförtroende och mod i de 11 och även de på bänken som ska spela. Så att det finns absolut möjligheter till att vinna. Mm. Vad tänker du om motståndaren, Boys? Jag har jättedålig koll på nästan samtliga Superettan-lag. Mm. Jag vet att de har en erfaren tränare. Det kan man inte säga annat. Nej, om, i alla fall på planen. De har gått rätt så bra i serien, så att, och vad vi har fått lära oss nu är att varenda lag i Superettan är bra och alla kan slå alla, så att det är, och tyvärr är det ju redan nu måste match för under en lång tid framöver för vår del, så att det spelar egentligen inte så stor roll vem som är på andra sidan, utan att de ska vinnas över. Vad blir mest viktigt att göra rätt i den här matchen för att vända den negativa trenden? Att som jag sa innan, gjuta in lite mod, att våga behandla bollen, hjälpa varandra, vilja vara med och driva matchen och påverka matchen, inte springa omkring och gömma sig, för att alltså alla kan slå bort bollar och ha en mental kollaps, men du kan alltid visa att du vill ta tillbaka bollen, att du verkligen ger allt som står i din makt för att du ska göra det surt för motståndarna. Och det har väl varit lite si och så med det. Men inställningen kan alltid vara 100%. Mm. Hur har snacket gått nu i veckan här efter senaste förlusten? Det mesta av snacket görs ju uppe på plan, och jag har vilat nu en vecka för jag har ett ömmande knä som jag ska förhoppningsvis ta en kortisonspruta imorgon för, så att jag ska kunna vara tillgänglig på torsdag. Så att snacket har väl inte börjat, i alla fall inte i omklädningsrummet ännu, utan det är mest ute på planen, och där vet jag inte nu vad som har sagts. Ja, precis, då vet du inte heller riktigt hur det har varit när Affe är tillbaka. Nej, jag har bara märkt att han verkar må bra i alla fall. Han är glad och skojar, jag har ofta ett leende på läpparna, så att det har förhoppningsvis varit en bra vila för honom. Till sist då, hur går det på torsdagen? Ja, men alltså jag hoppas att varje spelare vill vara med och påverka i positiv anmärkning. Så att jag tror och hoppas att vi vinner. Låter bra det.
Då ska vi byta ämne till den mycket omtalade arenafrågan. Det blev ju nämligen efter många turer äntligen klart i april månad att Trelleborgs kommun kommer att bygga om Mångavallen så att den uppfyller alla kraven som krävs för allsvenskt spel 2014. Kommunstyrelsens arbetsutskott var helt överens i frågan. Därmed skrotas planerna på ny arena vid väg 108 och istället kommer alltså Mångavallen förbli TFFs hemmaplan även i framtiden. Utbyggnaden beräknas kosta mellan 110 och 115 miljoner kronor. Och det ska ju bli en snygg arena, det är det som också är viktigt. Det är inte bara att lappa och laga, utan nu ska vi se till att Mångavallen blir en bra hemmaarena också som folk är stolta över som byggnad också. Ja, Dennis, vad är ditt spontana omdöme om att Mångavallen förblir TFFs hemmaarena? Jo, men det är väl bara positivt. Alltså för oss är det nog bara skönt att det har tagits ett beslut. För det har ju velats mycket fram och tillbaka. Och vi kommer ju spela fotboll var den än läggs, den här arenan. Så att vi lägger inte så där jättemycket vikt i det. Men det är skönt att det har tagits ett beslut och att Mångavallen förblir vår borg. Och sen att den ska rustas upp, det är ju bara positivt. Mm. Hur viktigt tror du det är för klubben att det äntligen har klubbats igenom ett sånt här beslut? Ja, men det är viktigt, för att det ligger ju i tiden med alla bestämmelser och vad som måste finnas på en arena. Jag vill ju inte säga att den börjar förfalla, men det är ju lite grann i, den är ju lite i det äldre stuket på vad arena, hur nya arenor ser ut. Så att nej, det är bara positivt att ha tagit ett beslut. Hoppas du också, liksom vi hörde inslaget här, att det blir en ordentlig arena och att det inte blir lappa och laga, att den precis håller måttet som det har varit tidigare kanske. Jo, men såklart, alltså ska man göra det så tycker jag att man kan göra det ordentligt för under ett alltså långt perspektiv och få det så att det blir snyggt från början. Mm. Tycker jag. Tror du att den nya arenan egentligen kanske kan höja det här publiksnittet så vi kommer upp i allsvensk nivå i alla fall? Det är en tveksam fråga, för Trelleborg är ett väldigt skeptiskt släkte. Men till en början så tror jag nog att det kan vara lite intressant att gå på en ny arena. Och sen så gäller det för oss och oavsett serie vi ligger så ligga med i toppen och kunna på så sätt inbjuda till mer folk. Mm. Kan det bli att den fortfarande ligger inne i stan också? Ja, absolut. Den blir ju mer lättillgänglig. Mm. Det blir det. Sen så vet jag inte hur de ska lösa det med parkering och dylikt, men det är ju en senare fråga. Det går ju säkert att lösa, men absolut. Jag tror att man får fler folk när den ligger så centralt. Kan det bidra också för er del och så rent sportsligt att Mångavallen har ett rykte om att vara väldigt svårspelad och att TFF har förvarnat ofta vinna hemma? Ja, det har ju varit så innan. Tyvärr har det ju inte varit så i år, men vi hoppas ju kunna jobba på det, att vi ska ta tillbaka vår borg, att det här ska vara vårt fäste och ingen ska komma hit här och ta poäng. Så har det ju varit innan, ja. Och det vill vi gärna ha tillbaka. Det gäller bara ingjuta lite självförtroende i grabbarna. Det har ju skett lite förändringar inför årets säsong, att True Blues till exempel har flyttat från västra till norra. Har ni spelat märkt av det? Ja, men där är bättre tryck och de hörs mer ju, och det är skönt för dem att de har kunnat fått ett positivt besked också, att de har kunnat varit med och påverka, för de har ju velat stå under tak rätt så länge om jag inte har fel för mig. Och att de då kan få det nu är ju då det visar ju att även de kan få till någonting och så att de inte blir förbisedda hela tiden. Vågar vi lita på orden vi hör från kommunstyrelsen? Ja, det hoppas jag ju, men politiker brukar vara rätt så bra på att prata väldigt mycket och mena lite, men vi får ju helt enkelt lita på vad han säger. Det går att gå tillbaka och ifrågasätta om inte annat, om det inte skulle hända någonting. Ja, precis. Avslutningsvis då, hur ser drömarenan ut för Dennis Melander i Trelleborg? Ja, men just här så tror jag inte man behöver smälla upp något skrytbygge, utan en intim arena som där är, alltså, som är helt förslutet, så att det inte där finns, alltså, så att det går hela vägen runt. Då tror jag att det kan bli bra. Så en liten och mysig arena med nya och fräscha faciliteter. Det var allt vi hade att bjuda på för den här veckan. Nu vill jag bara påminna er om matchen mot Landskrona på torsdag och dessutom After Game. Mer information om detta kan ni läsa på Trelleborgs hemsida tff.m.se. Tills dess, på återseende.